Vid det här tillfället nu så tänkte jag berätta om någonting som kallas för start från vägkant, gatukant eller start från stillastående. Lite grann hur det går till så att säga, hur det funkar i en uppkörningssituation och vad trafikinspektören tittar efter under din körning. Jag heter Rune Bolin och jag har tidigare arbetat som trafikinspektör på Trafikverket Förarprov. Jag jobbade med det där i cirka 5 års tid och under tiden då så bedömde jag cirka 5 500 till 6 000 körprov för behörighet B. Det här är någonting som kan uppstå, som uppstår spontant egentligen under ett körprov. Det är inte ett särskilt manövreringsmoment, men det händer egentligen alltid under körprovet. Till exempel så kan det hända i samband med att du har parkerat. Du kanske parkerar längs en gata, du får fickparkera, backa eller köra in och då står du faktiskt stillastående. Och du står vid en gatukant och du måste ta dig ut i körbanan igen. Det kan också hända då exempelvis att du backar runt hörn, att du backar en bit in på en annan gata eller på en annan väg. Och så stannar du därifrån och så ska du köra vidare igen då åt det håll som ni kom från början kanske. Och då är det också stillastående eller står vid en vägkant, gatukant. Och vad är det som är viktigt att tänka på här då i körprovssituation? Är du själv osäker inför uppkörningen? Riskera då inte bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafiko i Trafiko-appen för att testa dina kunskaper och hur du ligger till. I Trafiko-appen, om du bokar en körlektion där, så kommer även våra körlärare att hämta upp dig från den plats du har valt. Och där finns även all teori du behöver för teoriprovet. Så ladda ner appen, kom igång direkt och öka din sannolikhet för att klara uppkörningen. Ja, till att börja med så är det ju några sådana här grundläggande saker som du ska tänka på. Teckengivning till exempel, det ska du aldrig ge innan du har sett att det är okej att köra ut. Så det första du gör, det är att du ser dig för helt enkelt. Du tittar hur ser det ut bakom, hur ser det ut på sidan om bilen, i döda vinkeln och så vidare. Är det så att du bedömer att men nu finns det en lucka att ge sig ut då i körbanan igen. Då slår du på tecknet och så kollar du en sista gång och sen kör du ut. Så det är väl en av de viktiga sakerna att tänka på. Sen har du själva manövreringsmomentet förstås. Se till att du har koll på koppling och broms, alltså dragläge, att du inte får motorstopp då mitt i det här momentet och blir stillastående och riskerar att i onödan hindra annan trafik. Det är sånt här som inspektören helst vill se att du har lite rutin på. Men som sagt var, det är ingen beordrad moment. Man kan väl säga också stillastående skulle kunna hända efter att du har fått stanna i med- eller motlut. Så det är också en sån situation som det här momentet skulle kunna uppstå ifrån. Är det något särskilt att vara rädd för så att säga så här under ett körprov? Alla moment är ju förstås lite tillspetsade i och med att det är ett körprov. Men det här är någonting som kommer naturligt under körningen. Också någonting som du egentligen kanske mer eller mindre medvetet tränar på under tiden som du övningskör. Så att jag tycker inte du ska vara särskilt överdrivet rädd för just det här momentet. Men viktigt att tänka på ändå att du inte glömmer bort de här grundläggande sakerna som jag har berättat om. För att när du stannar till så här så kan man är lite nervös på ett körprov. Lätt att bli lite ivrig då så att man gör saker i omvänd ordning eller glömmer bort de här viktiga detaljerna. Som till exempel att se sig för ordentligt. Slänga en blick i döda vinkeln innan du kör ut förbi den här parkerade bilen kanske som står framför dig. Att du inte glömmer bort de sakerna. Eller att du ger tecken först och tittar sen och så vidare. Hur bedömer inspektören det här då? Ja, precis som allt annat så bedömer inspektörer det här som en del av helheten i din körning. Alltså, momentet i sig kan ju vara så att om du missar en cyklist som är på väg att passera dig, inspektören måste ta tag i ratten och säga stopp, nu kommer en cykel här nu, du kan inte köra ut. Ja, då är klart, då kan det här momentet leda till underkänd eftersom det blir en riskfull situation. Cyklisten kan ju faktiskt bli skadad eller ännu värre om ni kör på den. Men annars så vägs det här in i den hela bedömningen av körprovet.
För det är alltid den samlade bedömningen av körprovet som så småningom blir resultatet. Så när du ska iväg, efter att du har gjort någonting, du har stannat till ut med vägkanten av någon anledning, ta någon sekund, samla dig. Hur är det nu då? Vad ska jag göra? Jag måste titta först. Jag ska hitta dragläget på bilen om det nu är så att du kör manuellt växlad bil. Jag ska inte ge tecken förrän jag ser att det är fritt att köra ut då. Så att, ta det lugnt, ta någon sekund. Det är ingen stress. Du har lite tid på dig och inspektören vill inte att du ska liksom kasta dig ut det här och göra bort det. Det är ingen brådska på det sättet. Så där har jag några av mina tips och tankar kring hur du ska vara förberedd på att starta från stillastående på en uppkörning. Så när du är igång med uppkörningen så lycka till!